Då ska vi se. Påstående P. Alternatvinklarna X och Y, alltså den vinkeln och den vinkeln, är lika stora. Påstående Q, linjerna L1 och L2 är parallella. Vilken av symbolerna, de här tre, ska stå mellan P och Q? Så då kan jag skriva så här P och Q. Och då är det så här. Om alternatvinklarna är lika stora så är linjerna parallella. De två är sanna samtidigt. Och likadant om linjerna är parallella så är också alternatvinklarna lika stora. Så här måste det stå en ekvivalenspil. Sådär.